som en rakapparat. Kör bara. Vrid lite mer upp. Oj, oj, oj. Ah, uppåt med lite. Så. Nej, nej. Ja, så. Lite mer. Lite mer. Ja, så där. Men det här är ju som en rakapparat. Det här var kanske lite svårare. Uppe är det lite svårare. Det är lite skängslor där.